Ingen av dem har något intresse av att prata alltför mycket om sig själva egentligen utan starkaste argumenten som de har bägge två är att jag inte är den andra. Uh, hon har kommit ut med ny reklam också uh, som består egentligen bara av uh, uttalanden av Trump. Mm. Uh, det vill säga, det, det gäller för bägge två att angripa varandra. Och eh, vi pratade om det tidigare och det har också varit eh, något som har varit signifikant under hela den här valrörelsen att det här är alltså de två mest egentligen avskydda och impopulära eh, ja. kandidaterna någonsin i USA. Hur ja. påverkar det väljarna och väljarkåren? Ja det vill säga oerhört många anser att det här verkligen det är knappast ett val, det vill säga man har inga rimliga valmöjligheter. Det är oerhört många som känner en osäkerhet och det är inte frågan om vem man ska rösta för utan vem man ska rösta emot. Mm. Och eh, hur kan det då påverka ett eventuellt valresultat? Ja, på lite olika sätt. En sak och det återstår att se hur valdeltagandet kommer att se ut men det kan bli så att eh, fler än vanligt det brukar inte vara alltför högt valdeltagande i vilket fall som helst men det skulle kunna vara så att ännu fler avstår från att rösta för att man har svårt att trycka på knappen så att säga för, för någon av dem.